Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom kapitel 4 nu i matte 3b och matte 3b CVUX. Geometrisk summa och linjär optimering. Geometrisk summa har någonting att göra med även linjär optimering. Men mest geometrisk summa när man investerar till exempel. Så de flesta ekonomer kommer att ha nytta av den här geometrisk summa. Och linjär optimering är mer i logistik då. Eller hur kan man optimera sin vinst till exempel. Eller linjär optimering i logistik som jag har nämnt. Så har man minimera istället. Kostnader till exempel. Om man kör med åkeri till exempel. Ja. Så det här är väldigt, väldigt intressant område inom matematiken. Det har jättemycket tillämpningar inom ekonomi och samhällsvetenskap. Centralt innehåll. Centralt, så skulle vara där. Inte central. Centralt innehåll skulle vara geometrisk talföljd och geometrisk summa. Linjära olikheter och områden i planet, linjär optimering, användning av begreppet geometrisk summa samt linjär optimering, ekonomiska och samhällsvetenskapliga tillämpningar. Så det är de som ni kommer att lära er. Vi ska börja med geometrisk summa. Hur beräknas en geometrisk summa? Men ser ni i er bok så har ni den här formeln för en geometrisk summa. Det kan bli jättelätt för att gå direkt där. Men vi ska påminna oss lite om geometrisk talföljd där först innan vi tar summan. Matteboken.se har nämnt den här. Vi har en talföljd ifall vi dividerar ett tal i talföljden med det föregående talet i talföljden och vi alltid får samma kvot. Då kallar vi den typen av talföljd för en geometrisk talföljd. Så till exempel i er bok så nämnde de den här. Fel penna som jag tog. Nu, de nämnde det här. 5, och sen 10, och sen 20, och sen 40. Så har vi, och sen 80 då. Och fortsätter vi till 160, och sen 320. Och det är de som ni har, eller kan man ha den här. 2, 6, 18, 54. Så. Hur vet vi att det här är geometrisk talföljd? Då kan vi titta på här. Kan vi titta så här. Om vi dividerar 10 med 5 så får vi 2. Om vi dividerar 20 med 10 då får vi också 2. Eller 40 med 20 då får vi också 2. Och sen har vi 80 med 40. Så länge den säger så här. Och vi får också k. Och sen har vi 160 med 80. Så får vi också 2. Sen 320 dividerar med 160. Det blir också 2. Så ser vi så länge vi får en konstant som passar till alla. Då är det geometrisk följd. Talföljd. Ska vi titta på den här. Så har vi 6 dividerat med 3. Med 2. Är lika med 3. Det vill säga. Så har vi 6 dividerat med 3. Är lika med. Varför 3 kommer hela tiden? Förlåt. 2. Är lika med. 18 dividerat med 6. Är lika med. 54 dividerat med 18. Så har vi allihopa. Det här är 3. Hur ska vi ge allmänt nu då? De säger så här. Om jag har till exempel i den här talföljd så har jag 5. Och sen har jag 5 gånger 2. Det är 10. Och den nästa blir det 5 gånger 2 gånger 2. Och den tredje blir det 5 gånger 2. Multiplicerar med 2. Alltså det här är 40.
Och sen den andra blir det 5 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2. Så förstår ni tanken där? Att den här har 5 multiplicerat med 2 upphöjt till 0. Och sen 5 multiplicerat med 2 upphöjt till 1. Och 5 multiplicerat med 2 upphöjt till 2. Sen 5 multiplicerat med 2 upphöjt till 3. Och sen 5 multiplicerat med 2 upphöjt till 4. Sen fortsätter man. 5 multiplicerat med 2 upphöjt till 5. Och sen 5 multiplicerat med 2 upphöjt till 6. Och sen fortsätter vi till 5 multiplicerat med 2 upphöjt till n, heter det. Om vi kallar den första här. Den som a sub 1. Och vi kallar fortfarande den här som a sub 1. Multiplicerar med. Vi kallar den här gången nu 2 som är k. Så skriver jag k där nu upphöjt till 1. Jag kan naturligtvis skriva k upphöjt till 0 där också. Och sen har vi a1. K upphöjt till 2. Och sen a1. K upphöjt till 3. Och sen går vidare. Kommatecken där, kommatecken. A sub 1 k upphöjt till n. Det är vår geometrisk talfölj. Så, ska vi titta på den andra exempel som jag har, så har vi 2. Och sen har vi 6. Har vi 18. Och sen har vi 54. Så. Och vi har sagt innan att det ska vara k är lika med 3. Och vi skriver det på samma sätt som vi har gjort innan här. Så skriver jag det. Så får vi 2 multiplicerat med 3 upphöjt till 0. Kanske jag har glömt att berätta att 3 upphöjt till 0 är 1 egentligen. Så har vi. Och då har vi 2 multiplicerat med 3 upphöjt till 1. Och sen 2 multiplicerat med 3 upphöjt till 2. Och så 9 multiplicerat med 2 är 18. Sen 2 multiplicerat med 3 upphöjt till 3. 27 multiplicerat med 2 är 54. Gör vi allmänt nu igen. Så kallar vi a sub 1 är lika med 2. Och sen k fortfarande 3. Så har vi a sub 1 k upphöjt till 0. Sen a sub 1 k upphöjt till 1. A sub 1 k upphöjt till 2. Och sen a sub 1 k upphöjt till 3. Och sen fortsätter man det. Så får vi till a sub 1 k upphöjt till n. Och det här är också geometrisk talföljd. Hur hittar man summan då? Okej. Så hittar man. Den här kan man skriva bara a sub 1 egentligen. Där. Kan man ta bort den där k upphöjt till 0. Så om man tar summan så tar vi 2. Summan av de fyra första. Så 2 plus 6 plus 18 plus 54. Och det är så lätt att se den. Förlåt, det prasslar lite här. Jag måste ta fram min miniräknare. Så. Så har vi 2 plus 6 plus 18 plus 54. Så har vi 80 där. 80. 2 plus 6 plus 18 plus 54. 80 är summan. Så skulle man kunna göra det då. Så har vi här. Man skulle kunna göra så här. S4 säger vi är 2. Att därmed 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 1. Att därmed 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 2. Att därmed 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 3. Och sen om jag multiplicerar allt den här med k, alltså 3. Alltså 3 s 4. Så får jag 2 multiplicerar med 3. Att därmed 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 2. Alltså blir det. Jag ska multiplicera allt den här också med 3. Så fick jag den här.
Och sen 2 multiplicerar 3 upphöjt till 3 är därmed 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 4. Så om vi skulle subtrahera den så har vi 3 s av 4 subtraherar med s av 4. Så har vi 2 multiplicerar med 3 är därmed 2 upphöjt till 1 säger jag där då. 3 upphöjt till 2 här också kan jag skriva. Är därmed 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 3. Är därmed 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 4. Det här är min 3 s av 4. Jag grupperar det så att ni ser. Subtraherar med s, 4, s av 4 nu då. Så har vi 2. Är därmed 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 1. Är därmed 2 upphöjt, multiplicerar med 3 upphöjt till 2. Är därmed 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 3. Och som ni ser här nu är att den och den blir 0. Och sen den och den blir 0 också. Och sen den och den blir 0. Hoppas att ni ser den. Så har jag bara 3 s av 4 subtraherar med s av 4 är lika med 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 4 subtraherar med 2. Om ni tittar på den här nu då. Den här, bara den här. Vänsterled här. Jag har gemensam faktor. Jag har 1 där egentligen. Okej, hoppas att ni ser det. Går tillbaka till den som jag har. Så har jag egentligen 3 subtraherar med 1. S av 4 är lika med. Och jag har också gemensam faktor i högerled. Alltså jag har 2 gemensam faktor. Så har jag 2. Sen har jag 3 upphöjt till 4. Så det här med 1. Så. Om man dividerar båda led med 3 minus 1. 3 minus 1. Så har jag s av 4 är lika med 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 4 subtraherar med 1 dividerar med 3 minus 1. Ska vi titta hur kan vi gå igenom det där? S av 4 kan vi titta på. S av 4 är lika med 2, det är vår a sub 1. Och sen 3 upphöjt till 4, det här 3 är k upphöjt till 4, subtrahera med 1, dividera med, vad är 3 igen? Det är fortfarande k, subtrahera med 1. Om vi går tillbaka på den som jag har visat innan som finns i er bok, alltså a sub 1, och sen k upphöjt till 1, subtrahera med 1, k minus 1. Det är nästan exakt samma som vi har fått här nu. Så om jag ändrar 4 till 1 så får jag a sub 1 eller bara a som finns i eran bok. Så har vi k upphöjt till 1 subtraherar med 1 dividerat med k subtraherar med 1. Det här hur man hittar geometrisk summan. Så om vi tittar på det exemplet som vi har haft innan och då. Och så säger vi, löser vi k så har vi 10 dividerat med 5. Och det är 2. Sen vår a är lika med 5. Det första termen är a. Så om vi kan använda den här. Kom ihåg att k är aldrig 1. Det blir konstigt. Den finns ingen. Den ändrar inte sig. Okej. Så 5 gånger 1. 5 gånger 1. 1. 5 gånger 1. 1. 1. Den ändrar inte sig. Det blir inte geometrisk. Talfölj. Okej, så har vi summan till exempel 5 ser vi. Så har vi 5, alltså a, här, a där. Multiplicerar med 2 upphöjt till 5, subtraherar med 1, dividerar med. Vår k är 2, subtraherar med 1. Så har vi 5 multiplicerar med 2 upphöjt till 5, subtraherar med 1, dividerar med 1.
Vad blir det 5 är 2 upphöjt till 5, det är 32. Så 5 multiplicerar med 31. Ja, 32 minus 1 säger jag. Är lika med 5 multiplicerar med 31. Vad blir det nu då? 5 och sen 15, 155. Och ni kan lösa allt annat. Ja, ni kan se allt annat. Mm. Om ni vet redan den här. Så jag hoppas att ni, vi tar några exempel som finns i er bok. En geometrisk talfält är första talet, alltså A, är lika med 20. Och kvoten 3. Beräkna summan av de 8 första talen. Så har vi S8. S sub 8 är lika med A är 20. Jag skriver, vad heter den då? Formell. Alltså A multiplicerar med K upphöjt till N så blir det med 1. Dividerar med K upphöjt K minus 1. Så nu kan vi använda 20 multiplicerar med 3 upphöjt till 8 så blir det med 1. Dividerar med 3 så blir det med 1. Så har vi, den här blir 2. Så 20 dividerar med 2 är 10. Och sen 3 upphöjt till 1 så blir det med 1. 3 upphöjt till 8 menade jag. Så har vi 10 och sen parentes. Ni kan räkna den med genom att använda min räknare. 3 upphöjt till 8. Så 3 med 1. Så fick jag 65 600. Kanske ni är jättetrött redan. Men jag ska gå igenom det sista exempel som finns i er bok. Beräkna den geometriska summan. Så har vi 50, det första, så skriver vi här A, är lika med 50. Och då har vi K som är 1,1. Men ändå, det är det som är lite problem här. Kom ihåg att ni räknar från 1,1 upp till 0. Alltså det betyder att det här är det första. Men nu börjar ettan där till 12. Så har jag 12 där, men jag har börjat från 0. Därför att n måste vara 13. Det är jätteviktigt att komma ihåg det. Okej. Så har vi S av N är lika med A. Och sen K upphöjt till N subtraherar med 1. Dividerar med K subtraherar med 1. Så har vi A är 50. Sen har vi 1,1 upphöjt till 13. Jätteviktigt. Dividerat med K subtraherar med 1,1 ska det vara. 1,1 subtraherar med 1. Så har vi 50. Multiplicerar med 1,1 upphöjt till 13 subtraherar med 1. Dividerar med 0,1. Alltså den här blir 0,1. Förlänger jag det med 10. Med 10 därför är det 0,1. Så får vi 500. Multiplicerar med 1,1 upphöjt till 13 subtraherar med 1. Eller säkert ni kan dividera direkt den där. Så om ni, om ni har bestämt att inte förlänga den så kan ni väl skriva 50 i parentes då. Först parentes 50 och sen parentes igen. Så är det 1,1 upphöjt till 13 så 3 med 1. Kanske jag kan visa min skärm. Vänta lite. Ja, som jag har sagt, om ni väljer att göra på det här sättet så... Så ni måste ha parentes där före 50. Varför det? Därför du måste gruppera hela täljaren. Sen dividerar med 0,1. Okay. Och sen så. Så får du 1226,13 egentligen. Eller 14 till och med. Väljer du på det här sättet. Då blir det lite enklare att sätta in. Du bara sätta in 500 multiplicerar med 1,1 upphöjt till 13. Subtraherar med 1. Så får du exakt samma också. Så man behöver inte använda miniräknare. Därför att det kan vara lite knappigt när man trycker för många fel i på miniräknare. Så blir det fel. Och som sagt, det blev jättelång genomgång nu då. Det blev 19, 20 minuter.
Jag ska gå igenom alla uppgifterna i boken, så vi ses där då. Hej då!